Riktigt tajt i starten här. Det ser ut som att det är Happy som på täten. Den är Douglas och... Här är du Douglas Holt, Happy ligger tvåa. Sen har vi Kim och Kristoffer. Kommer slå på tredje platsen. Douglas målet hälsen i det mål här. Happy ser ut att ta andra platsen. Sen är det nog Kristoffer, följt av Kim.